det är jag som är Mange. Och jag är Mackan. Och jag gillar väldigt mycket whisky. Och jag är ju fantastiskt av rom då. Det har blivit sen jag jobbade, började jobba på Stena. Och där jobbar vi tillsammans på, i butiken på Stena Danica. Hans bästa sida är att han är väldigt snäll mot mig och trevlig mot gästerna och arbetsvillig. Magnus är ju jättebra att prata med gästerna och skoja med. Och alla tycker jag om Magnus, han är så lättsam och han kan mycket om det han vill jobba med. På vår Facebookgrupp där kan vi hitta, kan ni hitta massa tips om de olika produkterna vi har. Ja. Så till exempel rom, whisky, drinkar, likörer. Och även hur du packar vagnarna och du hittar allting här inne. Mm. Den vanligaste frågan som vi får är ju hur mycket får man ta med sig. Det brukar ju vi kunna svara. Så mycket man kan bära. Det är egentligen inga regler, det är 10 eller 12 liter, men man får ju alltid ta med vid en fest till exempel, så att det ju, finns ju inga fasta regler där. Och sen är det mer, vad får vi mer för roliga frågor? Vad är det för skillnad på rökig whisky och inte rökig whisky? Ja, det är en rolig fråga. Som... Det är ju inga problem, för då får man ju lukta på en rökig och en vanlig som inte är rökig. Då känner man den stora skillnaden. Så att... Och vi har ju alla flaskor öppnade, så att det är bara... Man kan betala 20 kronor och prova vad man vill här, om man vill. Du, Mackan säger Mackan. Ja. Mm. Ja, det är jag som heter det. Ja. Det var något jag missade.